Jag har sett lite poliser också, men det tycker jag är väldigt konstigt. Jag tycker det här inte är ett polisiärt ärende, utan det är en politisk fråga som politikerna måste kunna hantera. Ja, helt enkelt. Kommer ni fortsätta de här aktionerna? Ja, det tror jag väl. Jag hoppas att vi kan fortsätta och växa och bli ett större initiativ till att vi har uppnått det som vi vill uppnå, liksom.